10. Vi ska titta på Lukas evangeliet 10. And read verses 25 through 37. Vi ska läsa verserna 25 till 37. We know this as the parable of the Good Samaritan. Och vi kommer ihåg den här som liknelsen av den goda samariten. One Hjälpsamma day, samariten. as an expert in religious law stood up to test Jesus by asking him this question, "Teacher, what should I do to inherit eternal life?" Jesus replied, "What does the law of Moses say? How do you read it?" The man answered, "You must love the Lord your God with all your heart, all your soul, all your strength, and with all your mind, and love your neighbor as yourself." "Right," Jesus told him. "Do this and you will live." The man wanted to justify his actions, so he asked Jesus, "And who is my neighbor?" Jesus replied with a story. A Jewish man was traveling on a trip from Jerusalem to Jericho, and he was attacked by bandits. They stripped him of his clothes, beat him up, and left him half dead beside the road. By chance, a priest came along, but when he saw a man laying there, he crossed to the other side of the road and passed him by. A temple assistant walked over and looked at him laying there, but he also passed by on the other side. Then a despised Samaritan came along, and when he saw the man, he felt compassion for him. Going over to him, the Samaritan soothed his wounds and with oil and wine and bandaged them. Then he put the man on his own donkey and took him to an inn where he took care of him. The next day he handed the innkeeper 2 silver coins, telling him, "Take care of this man. If he runs bills higher than this, I will pay you the next time I'm here." Now, which of these 3 would you say was the neighbor to the man who was attacked by the bandits? Jesus asked. The man replied, "The one who showed him mercy." Then Jesus said, "Yes, now go and do the same." Då kom en laglärd fram och ville snärja honom och frågade: "Mästare, vad ska jag göra för att få evigt liv?" Jesus sa till honom: "Vad står skrivet i lagen? Vad läser du där?" Han svarade: "Du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta och av hela din själ och av hela din kraft och av hela ditt förstånd, och din nästa som dig själv." Jesus sa till honom: "Du svarade rätt. Gör det så får du leva." Då ville mannen försvara sig och frågade Jesus: "Vem är då min nästa?" Jesus svarade: "En man var på väg från Jerusalem ner till Jeriko och råkade ut för rövare. De slet av honom kläderna och misshandlade honom. Sedan gav de sig av och lämnade honom där halvdöd. En präst kom händelsevis ner samma väg, och när han fick se mannen gick han förbi. På samma sätt var det som med en levit. Han kom till platsen, såg mannen och gick förbi. En samarit som färdades samma väg kom också dit. När han såg mannen förbarmade han sig över honom. Han gick fram till honom, hällde olja och vin i hans sår och förband dem. Sedan lyfte han upp honom på sin åsna, förde honom till ett värdshus och skötte om honom. Nästa dag tog han fram 2 dinarer och gav åt värdshusvärden och sade: "Sköt om honom, och kostade mer ska jag betala när jag kommer tillbaka." Vem av dessa 3 tycker du var en nästa för mannen som hade råkat ut för rövare? Han svarade: "Den som visade honom barmhärtighet." Då sade Jesus till honom: "Gå du och gör som han." Today I want to title this Idag vill jag ge titeln Caring in an Unkind World. Att bry sig i en
icke snäll värld. We have all heard the story or the parable of the Samaritan. Vi har alla säkert hört den här historien om samariten, den hjälpsamma samariten. And as I read through the story again today, Och när jag läste igenom den här historien igen idag, how can a priest hur kan en präst or an assistant in the temple, eller en levit som är alltså assistenten i templet, how can they justify their actions? hur kan de säga att det de gjorde var rätt? But then the thought struck me. Men sen så kom en annan tanke. People always justify their actions. Människor vill alltid rättfärdiga sina handlingar. But what does God say? Men vad säger Gud? How does the Spirit of a God speak to us Vad säger Guds ande till oss? on a daily basis Inte på daglig basis, so that we can also have mercy? så att vi också kan ha nåd. Do I care for people in need? Bryr jag mig om människor i nöd? We would never say that the story is that it is not unnecessary. Vi skulle aldrig säga om historien att det här inte behövs. But we need to live and breathe what the meaning of the story is. Men vi måste leva och andas vad meningen i den här historien är. Because if we go back to why this story even exists, För ifall vi går tillbaka till varför historien ens uppkom, we have some, it says, expert in the religious law. så var det en expert expert av lagen som frågade, en laglärd. And he wanted to question Jesus. Och han ville liksom frågasätta Jesus. So the original question was this. Och från början så var frågan: Teacher, what should I do to inherit eternal life? Och då var frågan: Mästare, vad ska jag göra för att få evigt liv? And I thought it very interesting how Jesus replied. Och det var väldigt intressant hur Jesus svarade. Seeing he was an expert, Eftersom han själv var laglärd och en expert, he already knew what the law of Moses så said. visste han ju redan vad Mose lag sa. And Jesus replied, and this is verse 26. Och i vers 26 så säger Jesus: What does the law of Moses say? vad står skrivet i lagen? And how do you read it? In other words, how do you interpret it? Och vad läser du där? Hur tolkar du det? And the man answered, Och mannen svarade: You must love the Lord your God with all your heart, all your soul, all your strength, and all your mind, and love your neighbor as yourself. Han svarade: du ska älska Herren din Gud av hela ditt hjärta, av hela din själ och av hela din kraft och av hela ditt förstånd, och älska din nästa så som dig själv. And Jesus like, you're right. Och då säger Jesus: ja, du har rätt. That's exactly what you need to do. Och det är det som du behöver göra. So he says, right. Han säger: du svarade rätt. Do this and you will live. Gör det så får du leva. But the man wasn't happy with being right. Men mannen, han var inte nöjd med att få rätt. He still wanted to in some way put Jesus in his place. Han ville liksom tillrättavisa Jesus på något sätt. And so this is where I say people will always self-justify their actions. Och därför säger jag att människor alltid vill försvara sina handlingar. Because that's exactly what verse 29 says. För det är det som vers 29 säger. The man wanted to justify his actions, so he asked Jesus, and who is my neighbor? Då ville mannen försvara sig och han frågade Jesus: vem är då min nästa? Who is my neighbor? Vem är min nästa? You know who your neighbor is? Vet du vem din granne eller din nästa är? Actually, anyone you come in contact with. Faktiskt vem som helst du kommer i kontakt med. We are giving an amazing insight of the importance of being full
of kindness and mercy in this story. Vi får en väldigt insiktsfullt förståelse för vad det är, hur viktigt det är att vara vänlig och tillmötesgående. When we truly love God, När vi verkligen älskar Gud and we fulfill his will, och vi uppfyller hans vilja, it will produce compassion. så kommer det att producera barmhärtighet. If we are not caring, Ifall vi inte bryr oss om andra, if we are not kind, ifall vi inte är vänliga, if we are not full of mercy, ifall vi inte är fulla av nåd, then maybe our priorities are misplaced. så kanske våra prioriteter är felplacerade. And just like the professional of religious law, Och precis som den här professionella, den här laglärda personen, we start self-justifying our actions så börjar vi försvara våra handlingar. because our priorities are misplaced. För våra prioriteter är felplacerade. And we're not fulfilling the two most greatest commandments there are. Och att vi inte uppfyller de 2 största buden som finns. That we love the Lord with all our heart, soul, mind and strength. Att vi älskar våran Gud med hela vårt hjärta, själ och sinne, förstånd. And that we love our neighbor as ourselves. Och att vi älskar våran nästa så som oss själva. Our love for God will become known Våran kärlek för Gud kommer visa sig when we show it by taking action. när vi visar det genom att vi kommer till handling. That action is towards somebody else. Och den handlingen är mot någon annan. We don't do it for ourselves. Vi gör det inte för oss själva. We do it because we love Jesus. Vi gör det för att vi älskar Jesus. I'm just going to quote 1 John 4:20. We don't have it on the screen. Jag ska kontrollera 1 Johannesbrevet 4:20. Vi har det inte på skärmen. It says, if a man says, Den säger, ifall en man säger, I love God, ifall en man eller människa säger, jag älskar Gud, and hateth his brother, men hatar sin broder, he is a liar. då är han en lögnare. So it is impossible to truly love God Så det är omöjligt att verkligen älska Gud without loving our brothers and sisters. utan att också älska våra bröder och systrar. Without loving the stranger on the street. Utan att kunna älska den här främlingen på gatan. Because the more we fall in love with Jesus, För ju mer vi blir kära eller förälskade i Jesus, the more love is there produced for other people. ju mer kärlek får vi och produceras för andra människor. We are living in a hurting world. Vi lever i en värld som är sårbar eller som har ont, gör ont. They are everywhere around us. Det finns många som lider runt omkring oss. Whether we can see it physically or not. Även ifall vi kan se det fysiskt eller inte. This morning I read a quote. I morse så läste jag ett citat. It says, everyone you meet is fighting a battle. Varje person som du träffar kämpar i en strid. And you know nothing about it. Men du har ingen aning om det. Be kind. Var vänlig. Always. Alltid. The illustration that Jesus talked about, or the parable, Den här liknelsen som Jesus pratar om, we learn 3 principles. har vi lärt oss 3 principer. The first one is this. Den första handlar om Lack of love is easy to justify. att det är rätt att försvara sig eller säga att det är okej med att inte ha kärlek. But it's never right. Men det är aldrig korrekt. The second thing is, Den andra är, our neighbor is anyone who is in need. våran näste är vem som helst som har ett behov. And love means acting to meet a person's need. Och kärlek betyder att komma till handling som möter en annan persons behov. This story took a physical form for myself yesterday. Den här historien blev i fysisk form för mig igår.
Yesterday I had worked, which is a little unnormal for a Saturday. Igår jobbade jag, lite ovanligt för en lördag. And Louise had a job in town as well. Och Louise hade jobbat också i stan. And so I said, why don't we get dinner in town? Varför äter vi inte ute? And so I picked her up and we went and just had some Macs. Och jag hämtade henne och vi åkte till Max efteråt. And there was nothing special about the day. Och det var ingenting speciellt med den här dagen. But it's interesting when you serve God, interesting things happen. Men det är intressant att när du tjänar Herren så händer det intressanta saker. Even whenever you don't know, he's going to order your steps. Fast du inte vet det så kommer han att leda dina steg. And maybe I'm too practical for my own good. Och jag kanske är för praktisk för mitt eget bästa. Because as I was driving around Falun, För när jag körde runt Falun I was thinking about the cheapest way to drive a vehicle. så funderar jag på vad är det billigaste sättet att köra en bil på. When diesel goes up over 26 crowns a liter, you start to think in another realm. När diesel går över 26 kronor liter så behöver man tänka på andra sätt. So I was coming from Lugnet. Jag kom från Lugnet. And I needed to drive down to town. Men jag behövde komma mig ner till centrum. And in my mind I mapped out the way that my car would just fall down the mountain. Och jag räknade ut hur jag skulle kunna liksom bara rulla ner för backarna. And so I was weaving in and out of streets. Så jag åkte lite fram och tillbaka i vägkorsningarna. And in a split second, Och en halv sekund I decided to avoid a stop sign. så bestämde jag att jag inte skulle åka framför ett rödljus där. And so I just wanted to glide down and take a left and took this street. Så jag ville ta till vänster och glida ner där helt enkelt. And I didn't think there was anything special about it Och det tänkte jag inte skulle vara någonting speciellt alls. until I drove down the street. Tills jag kom ner för den där gatan. Because about 100 meters in front of where we were driving, För ungefär 100 meter framför där vi körde there was a lady pushing her bicycle. så var det en kvinna som ledde sin cykel. And boom, she fell backwards and straight on her head. Och helt plötsligt så föll hon bakåt och slog i sitt huvud. Straight into the street. Helt mitt på vägen. And there was a car in front of me and I saw all of this transpire. Och det var en bil framför mig och jag såg allt det här. And the person in front of us had already called like the emergency. Och personen framför oss hade redan precis ringt 112. But this lady that had called the emergency, Men personen som hade ringt 112, she was just like the guy in the Bible that went and looked at the lady. var precis som den här personen i Bibeln som bara tittade på kvinnan som hade ramlat. She got out of her car. Hon gick ur bilen. She went and looked at the lady. Hon gick och tittade på kvinnan. As she's just laying in the street. Men kvinnan låg där på backen, på marken, på vägen. And then she went back to her car. Och sen gick hon tillbaka till sin bil. She didn't even talk to the lady. Hon pratade inte ens med kvinnan som låg på marken. So as I'm driving, Så när jag kör I said to Louise, så sa jag till Louise, you have to jump out of the car and go to her and give her some help. du måste gå ut ur bilen och gå till henne och ge henne lite hjälp. You're the nurse. Du är den som är sjuksköterska. You know what it's gonna take. Du vet vad som krävs. So as she got out and started helping her, Och när hon gick ut och började hjälpa henne. at the same time this caused a commotion. Och samtidigt så blev det lite uppstyrt. And people are walking by and talking. Och människor kommer förbi och pratar och det skapar uppmärksamhet till hela händelsen. And I had time to park the car. Och jag hade tid att parkera bilen. And as I came there, no one had taken the bike off of her. Och när jag kom dit så var det ingen som hade tagit hand om cykeln. So I took the bike and parked it on the side. Jag tog cykeln och parkerade på kanten. And as I was doing this, Och när jag gjorde det här one of the bystanders, he's not
helping in any way. Och var det någon som stod bredvid som inte hjälpte till på något sätt? But he has all these opinions about what I should do with the bike. Men han ville berätta för mig exakt vad jag skulle göra med cykeln. And I should take out the battery because it's an electric bike and it's worth a lot of money. Jag skulle ta ut batteriet för en elektrisk en elcykel och den kostar mycket pengar. And here there is a lady in the street that can't even talk. Och här är det en person som ligger på marken på vägen och kan inte ens tala. And in a way, this story became reality. Så den här historien, den kom till verklighet. And called to the emergency service. Och de ringde till 112. And they said, oh, we have a very long wait time. Ja, men vi har jättelång väntetid här. And there's many calling in. Det är många som ringer till 112. And of course we're staying with the lady and helping this lady. Vi försöker stanna, vara där och hjälpa den här damen. And all of a sudden another lady comes by. Och så kommer en annan dam förbi. And she says, excuse me. Ursäkta mig. Now I have to put myself in this situation. Jag behöver lägga mig i lite grann här. And she says, I'm a nurse. Jag är sjuksköterska. And then her and Louise started, and I'm a nurse. Och Louise svarade också, men jag är också sjuksköterska. And who has the most seniority in the situation? Vem kan mest här? But it's so interesting how God guides your steps. Men det är ganska intressant hur Gud bara leder vägen. And we just showed this lady compassion. Vi visade bara medmänsklighet till den här damen. And waited with her until the ambulance came. Och vi väntade med henne tills ambulansen kom. And then it became known this other lady that was a nurse. Och den här andra kvinnan som hade kommit fram som var sjuksköterska. She said, there's not many people like you two nowadays. Det finns inte så många människor som er två nu för tiden. That really care. Som verkligen bryr sig. And the ambulance came, took the lady away, and we're just talking with this lady called Eva. Och ambulansen kom och hämtade en kvinna som hade ramlat och vi stod kvar och pratade med den här sjuksköterskan Eva. And this is where God will work all things for your good. Och det är här som Gud arbetar för det goda. Because she said, what has brought you to Sweden? Vad har gjort att du är i Sverige? She could hear that I was American, asked me where I was from. Hon hörde att jag var amerikanska och frågade var jag var ifrån. And so I said, yeah, I like Sweden. Jag gillar Sverige. And I enjoy the things that happen here with winter sports. Jag gillar vintersporten här och så vidare. But most importantly, God called me here and I'm a pastor. Men det viktiga var att Gud kallade mig hit och att jag är en pastor. And she said, I'm a Christian too. Och jag är också kristen, sa hon då. And I go to Florida. Och jag går i en kyrka i Florida. I go to Florida and visit a friend and go to church there. Jag åker till Florida ibland och besöker en vän och jag går i kyrkan där. And they have services online. Och de har möten på internet. I said, we have services online. Vi har också möten på internet. And we started talking to her. Vi börjar prata med henne. And she says, can I have your guys' number? Kan jag få era telefonnummer? And I thought, just because I wanted to take the cheapest way to get to town. Bara för att jag ville ta den billigaste vägen till stan. God could still use that. Så kunde Gud fortfarande använda det. To help people. För att hjälpa människor. To come in contact with people. För att komma i kontakt med andra människor. But we have to stay close to Jesus. Vi måste vara nära Jesus. Because if we're not, för är vi inte nära Jesus, we can say, oh, somebody else made a phone call. Så kanske vi kan säga, men någon annan har redan ringt. That lady stopped and she's gonna help them. Och den här andra kvinnan, hon stannade och hon ska hjälpa till. No, she wasn't interested in really helping her. Hon var inte så intresserad av verkligen hjälpa till. She wanted to get her some other help. Hon ville att någon annan skulle hjälpa. But she didn't give her compassion. Men hon gav henne inte barmhärtighet eller medlidande. So even in help, även i en hjälpande stund, people don't give compassion. Så ger folk inte medmänsklighet, medkänsla. And I would say compassion is giving people
Jesus. Och medkänsla är att ge människor Jesus. I want to give people Jesus. Jag vill ge människor Jesus. Not just help, Inte bara hjälp, but to give them kindness, men att ge dem vänlighet. to give them hope, Att ge dem ett hopp and to give them salvation. och att ge dem frälsning. What am I truly giving people? Vad ger jag verkligen människor runt omkring mig? Is it just help, Är det bara hjälp or is it eternal life? eller är det evigt liv? Because that was the key question. För det var nyckelfrågan. How to get and receive eternal life. Hur ska jag få evigt liv var nyckelfrågan. It's that I first love Jesus, Det är att jag först älskar Jesus and that I give his love away. och att jag ger hans kärlek vidare. And as I bring this to a close, Avslutningsvis nu I would like to ask each of us a så question. vill jag fråga var och en av oss en fråga. What actions have I been self-justifying? Vilka handlingar har jag försvarat inför mig själv? And I look past the lost. Och jag bara inte ser dem som är förlorade. Or I seen the needs. Eller jag ser inte, eller jag missar att se behov. I told Louise, Jag sa till Louise, I feel like God is giving us the heartbeat of the city. det känns som att Gud ger oss den här stadens hjärtslag. There are people that want more of Jesus. Det finns människor som vill ha mer av Jesus. But am I daring to say, I go to church? Och när jag vågar säga jag går till kyrkan, I have a hope. jag har ett hopp. I have the love. Jag har kärleken. And I want to give away his kindness. Och jag vill ge vidare hans I want to vänlighet. give away his mercy. Jag vill ge vidare hans nåd. I just don't want to help people. Jag vill inte bara hjälpa människor. I want to lead them to Jesus. Jag vill leda dem till Jesus. I want to love them to Jag vill Jesus. älska dem hela vägen till Jesus. As we stand in this place, När vi står upp på den här platsen. or if you want to find a place to pray, Du kanske vill hitta en plats att be. I just want to pray for more of Jag compassion. vill bara be för mer medmänsklighet. Because we have so many excuses. För vi har så många ursäkter. We have so many self-made ideas of what everything should be. Vi har med så många skapade idéer om vad saker ska vara, hur det ska vara. But Jesus, what do you want it to Men be? Jesus, hur vill du att det ska vara? I'm sorry for not seeing needs. Jag är ledsen för att jag inte har sett behov, Herre. I'm sorry for not loving the lost. Jag är ledsen, Herre, för att jag inte älskat dem som är förlorade. I'm sorry that I could some days be just like the priest Jag är ledsen att jag en dag kanske var precis som den där prästen and went on the other side of the road. och gick på andra sidan gatan. But I want to be like the Samaritan, Men jag vill vara som samariten. always there to offer help, Alltid där för att ge hjälp. to help the needy, Att hjälpa dem som är i behov, i nöd. to help those that need salvation, Hjälpa dem som behöver frälsning. regardless of the situation, Oavsett situationen. regardless if people are dirty and smelly, Även fast människor är smutsiga och kanske stinker. maybe have drank too much alcohol Kanske druckit för mycket. or hooked on drugs. Eller har tagit droger. Help me to love them, Hjälp mig Jesus. att älska dem, Herre Jesus. Lord, give me that need in my heart. Ge mig det behovet i mitt hjärta. Let's find a place to pray. Låt oss hitta ett ställe att be på. That God would make my heart right. Att Gud kan ställa till rätta mitt hjärta. And that I don't self-justify my actions. Att jag inte bortförklarar mina handlingar. But I love him Men att jag älskar honom with all my heart, med hela mitt hjärta. all my soul, Hela min själ. all my